Hallå klassen, idag befinner jag mig alltså i Portsmouth. Så där bakom mig har vi ett hus som heter, eller ett hus, ett torn som heter Spinnaker Tower. Det är något form av utkikstorn där, så det är, för det mesta är det ju helt ihåligt som man ser. Men på toppen där uppe så kan man gå och kolla ut över havet. Portsmouth är en stad som ligger vid havet då, ja. Och det känns riktigt gött, måste jag säga, att vara tillbaka vid havet. Man tar det för givet när man bor i Göteborg att man har havet nära sig, men det, ja, jag bor ju inte vid havet just nu, jag bor mer inåt mot landet, så det är skönt att komma tillbaka till havet ibland. Nu får jag också försöka ignorera min kaosiga frisyr här som är lite här och var. Jag har varit nere här och fotat hela dagen idag och det har blåst verkligen sjukt mycket hela dagen också. Så den har tagit sitt stryk. Så försök bara ignorera det och lyssna på det jag säger istället. Jag hade tänkt denna veckan att jag skulle visa er i klassen hur det ser ut på kontoret på Arcanine. Men det har varit en sjukt kaosig vecka på jobbet. Vi har haft en kund som jag berättade lite om förra veckan som bara fortsätter krångla hela tiden. Ena stunden så skyller de på att arkitekturen i bilderna är ful och dålig. Medan det är liksom de som är arkitekterna, så ja. Fattar inte vad de menar. Nästa stund så är de bara sjukt okunniga på hur allting funkar och ber om helt overkliga saker från oss. Så ja, det har varit väldigt kaos fram och tillbaka och som sagt, inte kunnat visa på kontoret. Men jag kommer göra det i framtiden ifall någon är nyfiken på att se hur det ser ut där. Och i övrigt på jobbet så känner jag att man börjar komma in mer och mer nu. Man börjar känna mer och mer att man har ett sammanhang i allting, vilket är väldigt skönt. Det är inte lika mycket stress för mig längre för att jag inte kan saker. Utan jag får en uppgift, jag kan liksom tackla den. Det är inte de mest avancerade, men ja, det trappas upp mer och mer så där långsamt nu liksom. Så det är inte längre att man bara plaskar runt och inte vet var man ska ta vägen någonstans. Så det är kul. Och i och med det så har jag också fått börja jobba lite mer i Photoshop nu. Fick börja med att uppdatera bilder. Inte göra en bild från början, utan att 3D var uppdaterad. Jag fick liksom lägga om alla element och alla maska om allting och sådär. Väldigt skönt sätt att starta på faktiskt, för att kunna se lite hur allting är strukturerat. Kan ju säga att de har ju lite mer strukturerat än vad man själv brukar ha i skolan. Själv så hade man ju liksom bara en massa lager på lager på lager och ja, det var kaos, men det är mer strukturerat där, vilket är skönt, och det är också liksom kul att bara kunna se hur ett riktigt företag jobbar. Och nu i veckan börjar den skolan igen, vilket känns helt galet att det redan har gått 3 månader sedan som vi hade avslutningen där. Det känns väldigt tråkigt tycker jag att man inte kommer kunna vara med på skolstarten igen och kunna träffa alla igen efter sommaren och liksom vara med på tagget inför lian och sådär. Av förklarliga skäl såklart, jag är ju här och jag klagar inte på det. Men som sagt, känns tråkigt ändå, men man kan inte vara i 2 världar på samma gång. Hoppas ni är sjukt inspirerade hemma och taggade inför det som komma skall och att ni är uppvidrade efter sommaren igen. Och är bara fett peppade på att börja igen. Det är nu det börjar på riktigt. Nu börjar lian och ut i det riktiga arbetslivet. Och nu i veckan som kommer på fredag så ska jag och mina kollegor åka till Italien, till Genoa. Det är egentligen dags för det nu och det ska bli sjukt kul. Jag har aldrig varit i Italien förut. Och en av mina kollegor som sagt, han är från Italien, så han kommer liksom visa oss de mest genuina platserna runt om. Vi ska bo på 3 olika ställen vad jag förstått det som. Någonstans ute på någon bondgård, någon gång i Genoa och någon gång i någon liten sådär strandby som ligger i närheten. Så det ska bli hur härligt som helst att få någon liten minisemester där och även kunna komma lite närmare kollegorna på det sättet. Sjukt, sjukt tacksam för att jag får följa med dem som intern bara, och det ska verkligen bli hur härligt som helst. Men nu måste jag faktiskt kila vidare, det börjar bli lite kallt och sent här nu och jag har några sista bilder att ta inför mitt sån här Instagram-post som jag kommer lägga upp nästa vecka härifrån. Så tills vidare, ha det så himla bra nu på skolstarten i skolan och spela lite Epic Sax Guy för mig om ni får chansen. Så får ni ha det så bra och så ses vi snart igen. Ha det gött!